Och här i studion nu Marcus Birro, författare. Välkommen hit. Tack, tack. Och Anders Lindberg, ledarskribent på Aftonbladet. Välkommen du också. Tackar. Marcus Birro, då direkt efter attacken mot Charlie Hebdo, då var stödet för yttrandefriheten starkt. Det hölls manifestationer och många yttrade sig för att också obekväma åsikter måste få komma fram och höra. Hur skulle du säga att det är ställt med yttrandefriheten i Sverige då? Jag tycker att det är betydligt svagare. Alltså det går ju lite inflation i den här typen av sympati. Så att jag någonstans så kan jag väl känna att det är inte samma kraft bakom det här. Det är inte lika många som viftar med pennor, kan man väl säga. Och sen, på vilket sätt? Jag kan ta ett konkret exempel. Jag minns när Stefan Löfven i höstas stod och talade om att Sverige hade varit naivt. Och jag väntade att någon av den församlade mediekåren skulle ställa frågan. Men vänta lite nu här, statsminister. Är det verkligen så att Sverige varit naivt? Är det inte du och några till som har varit naiva? Den frågan kom aldrig. Eftersom svensk media under ganska lång tid har gjort sig av med sanningssägare och obekväma röster och skribenter. Det nya i den här saken i så fall, det är att de inte bara som kanske förr försvann bort, utan att det finns en alternativ ny media på gott och ont som har kommit. Men får man inte säga vad man vill i medierna eller i etablerade? Nej, det får man inte. Och i den mån man får göra det så får man vara beredd på att betala ett ganska så högt pris för det. Vilket pris då? Ja, priset är så, både jag och Anders säkert kan vittna om på olika sätt då, det är ju att man blir utsatt för hot, man blir utsatt för hat, man blir spottad på gatan, man förlorar sina inkomster, man får sparken från sitt jobb och så vidare. Så det är ganska tuffa grejer man råkar ut för. Anders Lindberg, vad säger du? Hur skulle du beskriva läget för yttrandefriheten i Sverige? Jag tror att Sverige har en av världens starkaste yttrandefriheter. Jag tror vi också har en av världens friaste medier, där människor är oerhört fria i att uttrycka vilka åsikter som helst. Jag delar inte riktigt den bilden som Marcus säger av en tydlig åsiktskorridor. Snarare skulle man kunna säga att det har varit en slags högertrafikomläggning i den här åsiktskorridoren under hösten. För att det har ju, nu är det ju högertrafik. Alltså det enda vi diskuterar, det är ju de här åsikterna som folk säger att de inte får säga. Alltså ska man minska invandringen eller att man är naiv. Det är idag högsta politiska ort som har detta som sin linje. Så att säga att det så att säga ligger utanför någon slags åsiktskorridor, det tror jag helt enkelt, jag tror inte det stämmer. Utan jag tror att väldigt ofta de som argumenterar för att det finns en åsiktskorridor, vad de egentligen säger är att de vill säga saker utan att bli motsagda. Och det där tror jag är någonting som är ganska vanligt i samtalet. Att man, så att säga, man vill på något sätt så gärna säga vad man vill och så vill man inte att någon säger emot. Är det så, Marcus Birro? Nej, jag har nog varit rätt lättkränkt i och för sig, om jag ska vara helt ärlig. Så jag kan nog ta en del av det där. Du har nog delvis rätt i det. Men jag får inte ens en chans att bli motsagd. Men är det inte, Anders Lindberg beskriver som att det skett en trafikomläggning i... Jo, men precis. Och det är det som är det intressanta. Att, alltså, de nya medierna, de sociala medierna, de är ju i sig själva varken goda. Men vad de gör är att de erbjuder plattformar till vanligt folk. Och förr eller senare så måste politiker och media lyssna på vanligt folk. Förr så sjöng Ebba Grön och Blåtåget om staten och kapitalet som satt i samma båt. Nu är det mycket media och journalister som sitter i samma båt. Och skillnaden nu mot 20 år sedan är att det finns en alternativ rörelse man kan hämta nyheter och sina sanningar ifrån. Det är inte bara kvällstidningarna och SVT och några till som har patent på det här, utan det finns en underjordisk rörelse närmast på alternativ media som kommer. Och den kan man tycka vad man vill om, men den är stark. Och är det den som har åstadkommit den här trafik? Ja, delvis är det ju så. Vad säger du om det? Ja, så jag tror att det i väldigt hög utsträckning är etablerad media också som har gjort det. Och det är väldigt tydligt tycker jag i samtalet idag att media i Sverige är borgerligt ägd, eller tidningarna är i huvudsakligen borgerligt ägda. Aftonbladet är ju den enda nationella tidningen som har en annan färg än borgerlig. Och det är klart att det här påverkar samtalet oerhört mycket. Alltså det gör att de åsikterna som så att säga, folk... Fast det är väl inget som har uppstått under hösten? Nej, men de åsikterna folk säger att de aldrig har fått uttrycka, de har ju uttryckts väldigt lång tid. Det nya nu är ju kanske att de åsikterna dominerar. Alltså de åsikterna som Marcus till exempel har lyft under lång tid, det är ju nu den etablerade bilden. Och det gör att jag invänder lite mot den här bilden av att det finns en åsiktskorridor. Jag tror snarare att det är så att det finns en oerhört stor frihet. Möjligen är vi lite lata, att vi bara orkar prata om en sak i taget. Men som samtalet ser ut så tycker jag vill ändå hävda det, att vi har en oerhört så här fri debatt i Sverige. Vad säger du om den bilden? Att nu pratar alla invandring och jag menar, Stefan Löfven vill minska invandringen. Ja, men jag pratar inte om invandringen. Jag tycker att det finns viktigare. Och det är en konkret fråga som du tar upp, men det finns ju andra saker. Men det är ju, alltså, de grejerna som jag skrev om för 3-4 år sedan i Expressen, det är ju det som partiledare i somras stod och talade om Palmedalen. Så jag har haft rätt hela tiden, bara att det dröjde lite tid och så fick jag liksom bära huvudet. Vad tänker du på då? Som inte var med för Nej, men det var ju bland, det är ju om man, delvis har det varit om invandring, men det har också varit om islamistisk fundamentalism och att vara om kristen tro, att kristna är de mest förtryckta förföljda i världen och lite sådana här saker. Som man inte gör ostraffat i etablerad media.
tyvärr. Men hur stora problem är det för yttrandefriheten då, om du säger att du pratar att alla om det? Nej, men alltså, det är ju, problemet är ju så länge om etablerad media har ju sin linje, så att säga. De driver en ganska hård linje. De har en agenda de kör. Och de vet inte riktigt hur de ska förhålla sig till den nya media som kommer. Och det finns på båda sidor väldigt aggressivt. Och en dag som denna så är det väldigt, tycker jag, tid för ansvakning, som jag är beredd att göra också. Att har man varit med och trissa upp tonläget, och det kanske jag har varit delvis, så får jag göra den läxan. Därför att det som sådana som jag och Anders får råka ut för med hemliga adresser och dödshot och sånt, det är fullständigt oacceptabelt på alla sätt och vis. Och en dag som denna är det väl viktigare än någonsin att tänka på det. Anders Lindberg, löper man en risk om man ger sig in i debatten, så som Marcus Spiro sa i början? Jag tror det finns två nivåer. En nivå är liksom den här åsiktskorridoren i media. Där tror inte jag det finns någon åsiktskorridor. Jag tror att det är så att man får diskutera vad som helst. Jag tror att det är en felaktig bild. Men du får ta konsekvensen av det. Däremot har Marcus helt rätt när det gäller nätet, alltså näthat, näthot och sånt. Och där tror jag det är väldigt tydligt så att både höger- och vänsterdebattörer drabbas. Det finns en föreställning både till höger och vänster om att det är bara den egna sidan som drabbas, men båda drabbas. Däremot så drabbas kvinnor mer än män. Folk med utländsk bakgrund drabbas mer än folk utan utländsk bakgrund. Folk med mörk hudfärg drabbas mer än folk utan mörk hudfärg. Och det där är så att säga, så att det här näthatet, det drabbar asymmetriskt på ett sätt som är väldigt, väldigt tydligt i debatten. Och det tror jag hotar demokratin, för det gör att väldigt många människor tystnar som annars kunde så att säga varit med i debatten, och det tror jag är farligt. Okej, vi sätter punkt där. Tack så mycket båda två för att ni kom hit ikväll.